lite schysst 50-talsmusik så ser vi Slidini till höger. Tricket han gör kallas för The Knotted Silk. Cirkelsenstukarna små knutna alltså. Titta hur han än gör och hur än den här åskådaren får knyta ihop med cirkelsenstukarna så glider de bara isär som smör. Nu knyter han åt den riktigt, riktigt hårt här. Men, titta nu noga. 1, 2 och 3. Ja, en riktig fingerfärdig kille. Slidini och bilder från 50-talet.